Vi frågade Rickard vad han skulle göra om han hade kraften att göra mer. Han sa att han skulle skicka 2 Champions League-biljetter till sin morsa. Vet ni vad? Vi gav honom kraften att göra mer. Nu är vi här, nummer 17. Är du som Eva? Ja. Hej Eva. Hej. Rickard hade kraften att göra mer, så här får du 2 biljetter till Champions League-finalen. Du vill veta att det är så fotboll. Ja, men gud vad roligt. Varsågod. Tack så jättemycket. Ja, en överraskning, tack. Tack. Hej då. Hej då.